I Santa Barbara är Gunilla och Erikas ridäventyr i full gång. I'm glad they have some fences at least here. But that they have fences here. But then when they don't have fences, can we go here? Not close to the steep thing. De här stupen, alltså det är ingenting som finns i Sverige. Man kan inte se botten av stupet. Och hästen går en decimeter från stupet. Det här var dödsfaror man var i hela tiden. Alltså man kunde se döden i vit ögat. Oh, look, look, look! It's a hawk, is it? Yeah. It's that beautiful? Nej, säger ni. Well, look at that, look at the bird. Oh yeah. Jättestor hök flög över huvudet på oss. Va? Och jag tänkte, nej, nu blir hästen dödsrädd. Is that bird gonna scare the horses? No. Ja, men en häst klarar ju av en hök. Så höken ger sig väl inte på en häst. Do you see that my vest is the same color as the horse? So I want to take some really smashing pictures now. They could be covers of magazines. I think she'd look good in that cowboy hat. You think so? May I borrow it? You want to wear it? Yeah. Right, don't lose it. No. I'll wear it with lots of pride. Yeah. All right, ready? Ja, jag känner mig väldigt trygg på hästryggen för att jag är också modell och då gammal modell går aldrig ur kroppen. Jag är paradiset. Vacker häst, vacker dotter. Jag kände mig närmare himlen där uppe, det var helt klart. Snygg man. You're so handsome. Look at him. Och en photoshoot. Nej, nu blev hästen rädd. Hjälp. Han såg ut som en riktig wrangler, vilket han sa så här, I'm a wrangler. Han sa, yeah, you are. Jag älskar det här. Alltså det var det mest underbara jag har gjort på mycket länge. Synd att han var singel. Alltså eller att han var gift. Att han skulle ha varit single. There you go. Oh, great. Thank you, my love. I appreciate that. Han ranglade mitt hjärta, den här Rick. Alltså. You should be in movies. You're more handsome than most actors. Thank you. Han var farlig. All right, you ready? Yes. He would never kick, right? Never. No. Jag har haft den bästa tiden någonsin. Det är så härligt att vara tillbaka på hästryggen. Jag har blivit hästbiten igen, helt klart. Jag visste att det skulle hända. All right, you ready? Oh, I used to be a rider. There you go, come on. Inte speciellt graciöst, alltså. Åh, gud. All the way down. Perfect. Feels good, don't it? Han kåter kul i himmelen. Det känns alltså. Känner inte du hur det inte känns i benen? Oh, jag kan inte gå. Jag kan inte gå så fort som du. Jag kan inte gå lite saktare. Måste du springa? Efter en lång dags ridning är det nu hög tid för en välförtjänt gourmetmiddag för Gunilla och Erika. Man snofsar upp sig lite grann här när man ska gå på middagen, va? Så då måste jag ha lite läppstift och så på sig. För man vet inte om det är en till sån här... Vad hette han, Erika? Rick hette han, va? Snygg som movie star. Joe. Nej, han hette inte Joe, han hette Rick. Han wranglern, alltså han var ju någonting från en annan värld. Det är ju någonting speciellt med en man som är modig och som kan sätta sig på en häst och bara rida iväg och galoppera och skena med hästen och ändå hänga kvar. Det finns en väldigt tilldragande till den här typen av man som tar kontrollen totalt över en liksom, och säger till en exakt vad man ska göra när man är rädd. Som skyddar en, som beskyddar en, som försäkra den att allting är okej. Man måste ha en man som man kan hålla i handen, som klarar av farliga situationer. Nu har jag arbetat upp aptiten både för karar och för mat. Haha! Voilà! Det är fantastiskt här. Hit måste vi komma tillbaka. Vi är förväntansfulla på att det ska bli en lyckad middag. Och gärna lite mera Rick-karaktärer vid bordet. Åh, vad gott det ska bli med lite god mat. The
Excuse me, what is this? Oh, this is tri-tip. It's a barbecued tri-tip, and we do a dry rub on it. It's actually very good. I would love to try it. Yeah, for sure. Wow, that looks lovely. Yeah, it looks lovely. Thank you. I måste ha lite vin. Det måste jag ha. Har de här? Ja. Finns det någon waiter eller någon? Varför skulle det finnas det här? Det är ju buffé. Now, I wanted to order some red wine. Is that okay? Oh, sure. Yeah, mm-hmm. We can come on over to the bar and get okay. that. Okay. And would you like the half bottle? Mm-hmm. Or yes. The full bottle? No, the full. It's just me drinking. Oh, okay. Mm-hmm. So we can do... I must spotta ut den här köttbiten. Var ska jag spotta då? Jag vet inte om jag åt en kos bak, men jag tror att det var det hon förklarade. Jag hade tuggat den 10 minuter och den blev inte mjuk ändå. Så gick jag överallt och letade efter en papperskorg. Det går inte att tugga i sig det här. Det var så salt. Och det var bara en svål. Jag vet inte vad jag ska ha köttbiten. Det fanns ju ingen papperskorg någonstans. Vi lägger den i skon. Perfekt. Där ligger nu köttbiten. Where did you go? Jag var tvungen att spotta ut köttet. Och jag visste inte vad jag skulle spotta ut. Jag vet var jag spottade någonstans. I den här cowboyboten som står utanför. Den här dagen är en oförglömlig dag. Det blev en oförglömlig dag. This is magnificent. I love it. Kom och kolla på bilderna. Det blev en dag som vi kommer att prata om 10 år. Och det är ju inte alla dagar man kan säga det om. Nej, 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 nej. Så det blev en helt fantastisk dag.